34-24, Victor tanker pe Tall, X, han multiplicerar det talet med 3, okay, så X multiplicerar med 3, och lägger till 4, och får talet 22. Vilket tal tänker Victor på? Så har vi 3x, addar med 4, och vi sätter båda led med 4, 22, sätter med 4, den här är 0, så har vi 3x är lika med 18, dividar vi båda led med 3, så får vi x är lika med 6. Så talet tänker, som Victor tänker, är 6.